Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Välkomna tillbaka till världsekonomins sommarmysterier. Där vi istället för att ta med oss en deckare till stranden tittar på ekonomiska gåtor, inte mordgåtor. Ekonomiska gåtor kan ju vara nog så spännande, är utgångspunkten. Förra veckan frågade vi varför vi fortfarande jobbar så mycket. En helt rimlig fråga att ställa medan jag sitter här i en varm studio och Claes befinner sig på Öland på semester. Och den här veckan tänkte jag att vi ska ägna oss åt ett mysterium som också är väldigt aktuellt, men kanske av lite andra skäl. Varför syns datorerna överallt utom i produktivitetsstatistiken? Så formulerades nämligen just ett klassiskt ekonomiskt mysterium av den amerikanska ekonomen och sedan Nobelpristagaren Robert Solov. Året var 1987 och datorerna tycktes ju då hålla på att förändra världen. IBM, Microsoft, persondatorn. Överallt dök de här nya maskinerna upp på företag, i debatten, i samhället, i ekonomin. Och ändå såg Robert Solov från där han satt som ekonom ingenting. Ja, alltså inte bokstavligen förstås. Han såg ju förstås som alla andra datorerna. Vad han inte såg var effekten av dem i den ekonomiska statistiken. Och det här, att datorerna kunde finnas överallt men ändå inte synas i produktivitetsstatistiken, alltså sättet som vi mäter om vi faktiskt blir mer effektiva, vilket vi ska bli av ny teknik som datorer. Det här har kommit att kallas för Solovs produktivitetsparadox och det är en klassisk ekonomisk gåta. Och nu är ju den här frågan tillbaka. Fast den här gången handlar det inte om datorer. Det handlar om AI. För AI tycks ju precis som datorerna 1987 finnas överallt. I börsvärderingar inte minst. I alla diskussioner, i nästan alla ledningsgrupper. I PowerPoint-presentationer. I skräckscenarier i media. I nästan varje samtal om vart ekonomin är på väg. Inte minst i den här podden, det vet ni som har lyssnat det senaste året. Men i makrostatistiken, där syns AI inte särskilt mycket. Och det har vi ju konstaterat flera gånger här i världsekonomin. Så här lät det till exempel för några veckor sedan i det här rummet. Den amerikanska ekonomin har skapat, visade sig, dubbelt så många ungefär jobb som marknaden trodde. 172 000 nya jobb i den amerikanska ekonomin. Det här är 3:e månaden på raken som amerikansk ekonomi skapar många jobb, fler jobb än vad många har trott. Man borde tänka... Och det sker i en miljö då där man ska komma ihåg, det har vi ju pratat om återkommande, att tillväxten i arbetskraften är mycket långsammare än den har varit historiskt. Och nej, vi ser inte AI tydligt i jobbsiffrorna än. Vi ser inte AI tydligt i produktiviteten än. Och tittar man bortom de allra största techbolagen, de som brukar kallas för Magnificent Seven, de magnifika 7 och ner bland alla de andra bolagen på den amerikanska börsen till exempel, då är det inte heller uppenbart att AI redan syns i vinstmarginaler eller vinstförväntningar. Så det här är alltså Robert Solovs klassiska produktivitetsparadox igen, fast den här gången med ChatGPT. Vi ser AI överallt
utom i siffrorna. Så vad betyder det här? Ja, ett svar finns i det som ekonomer brukar kalla för en J-kurva. En kurva som är formad som bokstaven J. När ny teknik kommer, då går det först ner, eftersom först kommer kostnaderna. Man investerar i datorer eller AI. Man experimenterar med datorer eller med AI. Man tvingas bygga om system. Det kostar både tid och pengar. Man utbildar människor i den nya tekniken. Det kostar också både tid och pengar. Man gör misstag, det gör man alltid. Man försöker förstå hur tusan man ska använda AI och man sitter inte minst i långa interna möten om hur man ska använda AI istället för att jobba. Och allt det här kan göra att under en period kan produktiviteten paradoxalt faktiskt till och med se sämre ut av ny teknik. Men sen, om tekniken verkligen fungerar, vilket ju datorerna som Solov pratade om ju gjorde, då kommer vinsterna. För då rör du dig plötsligt uppåt i den här J-formade kurvan. Det var det här som hände med elektriciteten historiskt. När fabriker först fick el så blev de inte automatiskt så där väldigt mycket mer produktiva. Man satte ju ofta bara elmotorer i gamla fabriker som fortfarande var byggda kring något annat. Och de verkliga produktivitetsvinsterna kom först när man byggde om fabrikerna runt den nya tekniken. När arbetsflöden förändrades, när hela organisationen gjordes om, så tekniken var inte nog. Människor behövde lära sig att använda den och företag behövde förstå hur man skulle utnyttja den. Och samma sak hände med datorerna. Det räckte inte att ställa en dator på varje skrivbord så att Robert Solov kunde se den. Företagen var fortfarande organiserade kring papper och penna och fax och mapp och andra typer av möten och gamla hierarkier. Först när arbetssätten förändrades, då började datorerna på allvar faktiskt att påverka även ekonomin. Och just därför är Solovs paradox så viktig. Den påminner oss om att uppfinningen inte är samma sak som produktivitetsvinsten, eftersom produkten är en sak och implementeringen av den är en annan. Och det är precis den frågan som just nu ställs om AI. Vi investerar enormt i AI som samhällen och ekonomier. Men kommer produktivitetsvinsterna att bli så stora att de här investeringarna är motiverade? Och inte minst, var på kurvan är vi och när kommer de här vinsterna? Robert Solovs paradox är viktig för att det är precis så här som teknikhistorien brukar fungera. Först kommer uppfinningen, sen kommer hypen, sen kommer ofta besvikelsen. Sen börjar människor långsamt förstå vad tekniken faktiskt är bra för och hur man ska använda den. Och först därefter så förändras ekonomin på riktigt. Och allt det här sker väldigt sällan eller nästan aldrig över en natt. Vi människor har helt enkelt en tendens att överskatta vad ny teknik kan göra på 5 år och underskatta vad den kanske kan göra på 50. Något att tänka på under 5 veckor av semester. För sånt kan ju också, har jag hört, göra under för just produktiviteten när man väl kommer tillbaka. Claes hälsar från Öland och jag är tillbaka här nästa torsdag. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.